Och så tar du ett djupt andetag. Det är nu! Gör det borta! Det är nu! Och så håller du. Jag vill bara säga att vi är jätteglada att vara hemma igen. Fan, har du sett hon? Nya tjejen. Peter Anderssons dotter. Men vi ligger ju för fan på botten. Hela den här jävla stan är på botten. Hela Björnstads framtid hänger på oss nu. Kevin, gå ut dit och ta dig från dem. Allt är ditt. Det är fest hos mig egentligen. Och du kommer. Det händer en grej. Släpp! Hade du och Kevin Erdal ett förhållande? Nej. Men var det någonting du hoppades på? Så vi ska bara låta komma undan med det här. Alla älskar Kevin. Min pappa älskar Kevin. Du menar att hon ljuger? Ja. Det är två olika versioner av vad som händer. Ja, den ena är din dotters rapport.